Kravallerna fortsätter i provinsen Xinjiang i nordvästra Kina. Det rapporteras nu på morgonen om nya sammandrabbningar mellan demonstranter och poliser. Demonstranterna kräver frigivande av familjemedlemmar till de som ska ha gripits i razzior efter kravallerna i helgen. Och det är minst 200 människor som genomför nya protester i den kinesiska provinshuvudstaden Urumqi. Och nya sammanstötningar ska ha skett mellan de protesterande och poliser. Enligt nyhetsbyrån Nya Kina ska över 400 poliser satts in. Och polisen i Kina har enligt uppgift gripit minst 1400 människor under oroligheterna. Runt 150 personer dödades och över 800 skadades. Men siffrorna över döda och skadade kommer troligen att stiga. De här bilderna är från den kinesiskt statligt styrda televisionen. Regimen lägger skulden för våldsamheterna på uigurerna, en minoritet som hävdar att de är utsatta för politisk, kulturell och religiös diskriminering. Exiluigurer hävdar istället att den kinesiska regimen överreagerat och skjutit skarpt in i en fredlig demonstration. Läget har varit spänt ända sedan slutet av juni då uigurer dödades på en fabrik.